får vidare den där till Hallberg och så öppnar upp här för Romario. Som har med sig både Ingelsson och David Elm. Romario för Kalmar. Ja, det är bra spelat Hallberg och vi har 3-0! Fortsätten annars i dybden. Så är det plats för Fejle att komma sted här. Det är Fejle 2-1-situation. Sosa. Lägg uppmärksam. Oj. Men så går det Ramadani. Loati slipper den till. Melker Hallberg! Hittar någon väg fram. Hallberg testar från distans och det är bra! Vilket mål av Melker Hallberg! Hun går sånne feil riktig nok. Her er en flott kontringsmulighet. Grinheim har Hallberg der ute. Perfekt passning. Her kan svensken score og det gjør han! Vålerenga! Skottet sen, det är hårt, det är riktigt bra från Melker Hallberg. Vilken träff. Svårt att hitta någon väg fram. Hallberg testar från distans och det är bra! Vilket mål! Recuperó Saúl, ahora toca correr. Toca correr. Sale 4 de la selección española. Continúa Saúl, Luis Omar. Con Luis Omar. Ua, vamos a ligar por ahí. Bø, presset af Hallberg. Jesper Rask, for heller ikke. We'll be right back.
Bouquet, o Bouquet. Momento di Mignanelli. Allora lontano San Severino. Hallberg accorcia le distanze. Lasco. Eriksen, the corner, Brown. Eriksen, Brown, come